förbättra sysselsättning är därmed avslutad. Kammaren debatterar då svaret på statsrådet Märta Stenevi i Miljöpartiet. Svar på interpellation 519 av Lars Bäckman, Moderaterna. Ungas möjlighet till en egenägd bostad. Och ordet går då först till statsrådet Märta Stenevi, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Lars Bäckman har frågat mig om vilka åtgärder regeringen avser att vidta som gör det möjligt för unga att flytta till en egenägd bostad. Vilka de enskilt viktigaste åtgärderna är som jag ser som angelägna att vidta på kort sikt under 2021 för att fler ska kunna flytta till en egenägd bostad. Och med tanke på att bostadsbristen för många unga som vill bo i eget boende i storstäderna är akut. Vilka åtgärder jag och regeringen avser att vidta under 2021 så att fler unga kan flytta hemifrån eller till jobb i våra storstäder? Jag vill börja med att säga att frågan om ungas inträde på bostadsmarknaden är prioriterad för regeringen, både när det gäller det ägda och det hyrda beståndet. Regeringen ser ett behov av åtgärder som riktar sig till just de som för första gången ska köpa en bostad för att underlätta för dem att komma in på den ägda bostadsmarknaden. Bostadsbeståndet består idag till stor del av ägda bostäder. Bostadspriserna har samtidigt ökat snabbare än hushållens inkomster. Förstagångsköparna, som ofta är unga personer, har inte sällan ett förhållandevis litet eget kapital och lägre inkomster än andra hushållsgrupper, vilket försvårar inträdet på den ägda bostadsmarknaden. Därför har regeringen gett en särskild utredare i uppdrag att lämna förslag för att underlätta för förstagångsköpare på bostadsmarknaden. Utredaren ska bland annat föreslå hur ett statligt startlån för förstagångsköpare bör utformas. Utredaren ska lämna över sina förslag till regeringen senast den 1 november. I det här sammanhanget så vill jag ändå nämna också att regeringen även har genomfört insatser som ska underlätta för unga vuxna som vill hyra en bostad och alltså flytta till egen bostad. Investeringsstödet för hyresbostäder och bostäder för studerande är ett viktigt verktyg för att skapa förutsättningar för byggande av hyresbostäder i hela landet med relativt lägre hyror som fler kan efterfråga, däribland unga vuxna. I enlighet med januariavtalet har regeringen reformerat investeringsstödet och var åttonde lägenhet som produceras med hjälp av investeringsstöd ska numera erbjudas den kommun där bostäder byggs för förmedling till unga under 31 år eller att användas för sociala kontrakt. Tack. Då går ordet till interpellanten Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack statsrådet för svaret och lycka till med ditt viktiga, med ministerns viktigaste uppdrag att vara bostadsminister. Det finns ju väldigt höga förväntningar på den här bostadsministern med tanke på vad som har gjorts tidigare, det vill säga väldigt lite. Fru talman, om man frågar 2989 unga mellan 15 och 24 år, vilket då Boinstitutet har gjort i en ungdomsbarometer, hur vill de unga bo? På frågan hur de vill bo när de etablerar sig på arbetsmarknaden svarar de flesta villa 40%, bostadsrätt 31%. Hyresrätten kommer på tredje plats 17%. Nästan ingen vill bo i andra hand. Det var bara 1%. Och dela lägenhet med en kompis svarade 1%. Det betyder alltså, fru talman, att 7 av 10 vill bo i ägd bostad. Och det är klart, varför vill man göra det då? Det är också, har man frågat i samma undersökning. Och när man läser frisvaren blir man glad. Man vill ha trevliga grannar. Man ser det som en bättre investering. Man får en trädgård. Det är frihet. Och så vidare. Precis som det var när 40-talisterna fick sina barn. Då byggdes det fantastiskt mycket småhus runt om i Sverige. Personer med normala inkomster kunde köpa sitt första hus. Jag är själv uppvuxen i Boden. Min pappa jobbade på militär och min mamma jobbade på sjukhus. Och de kunde bygga hus i Boden i 25-årsåldern. Hur många 25-åringar kan bygga hus idag? Där har faktiskt politiken misslyckats. Och det är därför jag har ställt den här interpellationen till statsrådet. Hur ska regeringen nu göra så att 40-talisternas barnbarn blir det i princip då, ska kunna få bygga sina hus? Och flytta till sitt hus, ha sin trädgård, ha sin lilla grönsaksodling, ha sin lilla potatisodling. Kunna gå ut på altanen och känna tårna på gräsmattan. Det är det den här interpellationen handlar om. Det vi vet är att ministern hänvisar till en utredning som kommer 1 november.
Men det vi vet är också att det införs ett amorteringskrav. Det meddelade en av regeringens myndigheter häromdagen. Man återinför det. Det innebär alltså att det kommer bli svårare och svårare och svårare för unga att köpa sitt hus, därför att kalkylerna går inte ihop. Vi vet också att ungdomsarbetslösheten skenar. I Gävle, min hemstad, så är långtidsarbetslösheten nu bland unga har ökat med 35% på ett år. Och det är klart, första steget för att kunna äga en bostad är ju ett jobb naturligtvis. Annars kommer man ju inte att kunna köpa ett hus. Och väldigt lite av, och det är väl också så att säga symptomatiskt att jag frågar ministern om fler unga vill äga sin bostad och vad regeringen för politik för det. Ett svar får vi, att det pågår en utredning. Men sen kommer ministern i slutet av sitt svar och pratar om hyresrätter. Det är alltså inte det den här interpellationen handlar om. Utan det jag har frågat om är, hur ska unga få möjlighet att äga sin bostad? Och vad har regeringen för politik för det? Jag tror att det är väldigt bra om ministern nu skulle kunna tala om, klart och tydligt, bortsett från den här utredningen då, som ska komma 1 november. Vad har regeringen för politik och vad har ministern för ambitioner? Tänk att få Sveriges finaste uppdrag, bostadsminister. Sveriges finaste uppdrag, bostadsminister. Då måste det ju finnas någonting mer i byrålådan än att komma med ett förslag på en utredning som ska redovisa sitt förslag 1 november. Så jag tror Sveriges unga nu är nyfiken på, vad har ministern i byrålådan för att fler unga ska kunna få äga sitt första hus och ha sin grönsaksodling? Tack. Då går ordet till statsrådet Märta Stenevi, Miljöpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och tack till riksdagsledamoten för den här jätteintressanta diskussionen. Jag börjar med att konstatera att jag delar Lars Bäckmans hyllningar av den statligt subventionerade byggandet under 50-, 60- och 70-talet och de statligt subventionerade lån som la grunden för 40-talisternas ägande på bostadsmarknaden. Om det sen var rätt nationell politik, det kan man debattera i en annan debatt, tänker jag kanske. När det gäller amorteringskraven så vill jag nog säga att det är ganska uppenbart att vi förut hade en ganska unik situation i Sverige med amorteringsfria lån som spred sig lite som en löpeld över den svenska kreditmarknaden. Vi hade en amorteringskultur som fullständigt skilde sig från hur det såg ut i vår omvärld, och det här också var en väldigt riskabel utveckling. Och många bedömare pekar på att det medförde risker för de enskilda hushållen, men också för samhällsekonomin i stort. Och om man, som jag, är gammal nog att minnas tidigare bostadskriser, så vet vi hur det slår mot unga familjers ekonomi när man har en så hög skuldsättning att man inte klarar en ränteökning. Och genom de åtgärder som regeringen har vidtagit tillsammans med tillsynsmyndigheter och expertmyndigheter så har vi idag istället en sundare amorteringskultur på plats, och det tror jag vi ska vara glada för. Det är lätt att bygga upp en hög belåning. Och därför jag kan oroas lite över Lars Bäckmans ingång i den här debatten, som verkar gå ut på att ju högre lån vi kan åstadkomma desto bättre, när vi det dessutom driver upp priserna och gör det ännu svårare för den som inte har ett startkapital att ta sig in. Jag kommer att peka på den utredning som pågår därför att den är väldigt central i den här frågan. För att vi just ska kunna brygga över det stora steget som det idag innebär att ta sig in på den ägda bostadsmarknaden. Men jag vill också peka på att bostadsmarknaden är dynamisk. Dess delar hänger ihop. Det här är jag övertygad om att riksdagsledamoten är väldigt väl medveten om. Och förändringar inom ett segment påverkar andra segment inom bostadsmarknaden. Det är inte separata delar av bostadsmarknaden, det är inte heller icke-kommunicerande kärl. Utan när man påverkar den ena delen av bostadsmarknaden så påverkas även den andra. Blir det fler hyreslägenheter tillgängliga genom en aktiv bostadspolitik, ja, då påverkar det också utbudet och prisutvecklingen på det ägda beståndet. Och när Boverket gör enkäter hos kommunerna om hur bostadsbristen ser ut, så är det framförallt bristen på hyreslägenheter som man pekar på. Och det finns stora problem på hyresmarknaden som behöver adresseras. Omvittnat en stor brist på hyreslägenheter, och när det nu byggs i hög takt till rimliga hyror genom att vi har ett investeringsstöd, så påverkar det hela bostadsmarknaden. Men för att då också fler unga ska kunna äga sitt eget boende, eller för den delen fler förstagångsköpare, för det finns ju många situationer där man kan vara förstagångsköpare och inte bara när man är ung, så ser vi just ett behov av åtgärder som riktar sig till den gruppen.
priserna på bostäder har ökat mycket snabbare än hushållens inkomster. Att bara lösa det med ökad belåning är inte en sund ekonomisk utveckling och skulle skapa stora risker för de enskilda hushållen. Istället så har vi då tillsatt en utredning. Den kommer att lämna sina förslag på åtgärder för att underlätta för förstagångsköparna på bostadsmarknaden. Och en del i det kan vara ett statligt startlån. Kanske inte precis på det sätt som Lars Bäckman hyllar tillbaka i tiden på när våra föräldrar skaffade hus. Men däremot hitta en form för det. Vi får se vad de kommer tillbaka med. Det kommer att vara väldigt konkreta åtgärder. Men vi ska avvakta utredningen och se vad som kommer ut av den. Tack för talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman. Ja, det blir intressant med utredningen naturligtvis. Jag frågade vad ministern själv ansåg. Vad har ministern för egna idéer? Men då får naturligtvis ministern komma tillbaka med det i nästa inlägg. Nej, men jag känner igen resonemanget från företrädaren Per Bolund. Han resonerade ungefär likadant och hyllade det amorteringskravet som har gjort att väldigt få unga har, eller den som inte äger sin bostad, har möjlighet att etablera sig. Vad blir då konsekvensen av det här? Ja, en rubrik i Svenska Dagbladet. Bostadsbrist hindrar ungas karriär. Bostadsbrist gör att många ungar tackar nej till både studieplatser och arbetsplatserbjudanden. Den hindrar dessutom unga från att ens söka utbildningar eller jobb. Och så säger boendeekonomer på SBAB. De som är störst behov av en bostad som planerar sin framtid, de slussas ut till andrahandsbostäder. Hur kan vi ha det så? Hur kan vi ha det så? 43% har inte ens sökt en utbildning på grund av bostadssituationen. 39% av unga har dragit sig för att söka jobb på annan ort. 37% har tackat nej till en utbildningsplats. Det är alltså verkligheten i Sverige. Och det här var 2019 och det har inte blivit bättre idag tyvärr. När jag tittade på en undersökning som föreningen Svenskt Näringsliv hade gjort, det var på Stockholm, så flaggade företagen för vi har behov av arbetskraft. Vi har unga som vill ha det här jobbet, men de kan inte flytta hit för det finns inte bostäder. Det är alltså ett rejält faktiskt problem. Som en ny bostadsminister naturligtvis borde ägna all sin vakna tid åt. Och det är det som är så bra med interpellationsdebatter. För nu har nämligen ministern möjlighet att titta in i kameran här i Sveriges riksdag, direkt till Sveriges unga, och säga den här listan på 10 punkter har jag med mig. Den här listan gjorde att jag tackade ja till uppdraget som bostadsminister. Jag tog inte uppdraget för att vi ska göra det svårare för unga att skaffa sin bostad. Utan jag tog det här uppdraget för att jag ska göra det lättare för unga att kunna få sin bostad. Så det vore intressant. Hur ser statsrådets 10-punktslista ut? Precis som den här interpellationen handlar om. Vad är det ministern har i sin portfölj? Vad är det regeringen planerar att göra som gör att de här unga kan få äga sin bostad? Oavsett om det är en bostadsrätt eller om det är en villa. Majoriteten vill alltså ha en villa. Det kan ju till och med vara så att man vill bo strandnära. Det är ganska troligt. Så jag skulle gärna vilja veta konkret, och Sveriges unga förtjänar ett svar på den frågan. Vad var det som bostadsministern gjorde? Att bostadsministern tackade ja till det här uppdraget. Vad var det som gör att man har med sig in i uppdraget med entusiasm? Nu ska vi se till att unga får en bostad. Som gör att inte så här många måste tacka nej till jobb. Tacka nej till studier. Kan inte flytta till storstäderna för det inte finns bostäder. Vad är det alltså ministern har för idéer så att fler unga ska få äga sin bostad? Utredningen har vi redan hört, så det behöver inte ministern säga igen. Utan konkreta saker. Tack för talman. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Märta Stenevi, Miljöpartiet. Varsågod. Tack fru talman. Och får tacka riksdagsledamoten som gärna vill tala om för mig vad jag ska svara och inte svara. Men eftersom jag tänker att jag istället svarar på frågorna utifrån vad jag faktiskt själv tänkte svara, om det är okej, så gör jag det. Jag har tackat ja till det här uppdraget som jämställdhets- och bostadsminister, inte minst därför att jag ser en stor ojämlikhet på bostadsmarknaden och en stor ojämlikhet i vem som får tillgång till bostadsmarknaden. När
Riksdagsledamoten pekar på till exempel studenter som tackar nej till studieplatser för att man inte hittar bostad, så tror inte jag att svaret på det är att man ber de unga i första hand skaffa stora lån. Utan jag tror att det är väldigt viktigt då att vi just fortsätter bygga nya rimligare bostäder med rimligare hyror som man kan efterfråga i den fasen i livet då man studerar och lever på studiemedel. För att senare i livet kunna ta klivet in på bostadsmarknaden. I andra situationer, när man till exempel arbetar, så kan det finnas all rimlighet i att vilja köpa sin bostad. Och då håller vi på och undersöker hur skulle en sån konstruktion kunna se ut som underlättar. Vad jag däremot är 100% övertygad om, det är att ingen av dessa grupper är tjänta av en fortsatt stegrad prisutveckling på bostadsmarknaden som gör det ännu svårare för dem att på de inkomster de har betala för sitt boende. Jag tror inte heller att de på något sätt är tjänta av en amorteringskultur eller en lånekultur som innebär att de skuldsätter sig till så hög grad att man inte längre klarar en historiskt sett mer normal räntenivå än det vi ser idag. Jag är övertygad om att Lars Beckman minns de tider när vi hade helt andra räntenivåer och också historiskt kan se att det inte är en omöjlighet att vi ändå hamnar där igen. Och då ska också de här unga personerna klara att betala för sitt boende och inte behöva lämna det. Vi kommer att fortsätta arbeta för att bygga fler hyresbostäder till rimliga boenden för att det ska finnas fler bostäder på bostadsmarknaden och för att det därmed också ska kunna skapa en bättre balans på bostadsmarknaden och med en jämnare prisutveckling och därmed också större möjligheter för unga att ta klivet in även i det ägda boendet. Parallellt med det så fortsätter vi vänta in utredningens förslag för att också kunna ha väl genomarbetade, väl konstruerade förslag som gör att de här unga kan få hjälp in på bostadsmarknaden och för den delen de kvinnor som skiljer sig där en väldigt stor andel idag inte har möjlighet till skillnad från sina makar att ta ett kliv in på bostadsmarknaden, vilket är varför jag har med stor glädje tackat ja till den här rollen som jämställdhets- och bostadsmarknaden. Därför att även om den här interpellationsdebatten till stor del handlar om unga så finns det en stor ojämställdhet i det ägda boendet, i vem som äger fastigheter, i vem som äger mark, strandnära eller inte, i vem som har tillgång till kapitalinkomster. Och jag är naturligtvis väldigt besjälad av hela mitt uppdrag. Att se till att det finns fler hyresrätter till rimliga hyror är ena delen i den här kommunicerade kärlen av bostadsmarknaden. Att hitta sätt att underlätta för förstagångsköpare att ta sig in på den ägda marknaden är en annan. Men jag kommer inte idag presentera en 10-punktslista. Jag är ledsen att göra riksdagsledamöten besviken över det. I så fall får han skriva en interpellation om just en 10-punktslista. Så får vi se hur vi svarar på det. Men däremot så ser jag mig väldigt mycket fram emot att få tillbaka utredningen och därför också kunna lägga fram bra förslag på hur vi hjälper förstagångsköpare in på bostadsmarknaden. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Lars Beckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, som riksdagsledamot i Sveriges riksdag har möjlighet att kalla statsråd hit. Jag har möjlighet att ställa de frågor som jag vill ha svar på. Och det är precis det som jag har gjort. Och vi noterar av den här interpellationsdebatten att ministern kom hit med en tom säck. Det vill säga, vi fick inte svar på frågorna. Vilka åtgärder avser regeringen att vidta som gör det möjligt för unga att flytta till en egenägd bostad? Det var den första frågan. Den andra frågan är, vilken är de enskilt viktigaste åtgärderna som statsrådet ser som angelägna att vidta på kort sikt under 2021 för att fler ska kunna flytta till en egenägd bostad? Och den tredje frågan var, med tanke på att bostadsbristen för många unga som vill bo i ett eget boende i storstäderna är akut, vilka åtgärder avser statsrådet och regeringen att vidta under 2021 så att fler unga kan flytta hemifrån eller till jobb i våra storstäder? Och då får väl den som har sett den här debatten själv dra sina slutsatser om statsrådet som hade svaret skriftligt i förväg, som har lämnat ett skriftligt svar, får fundera på om statsrådet har svarat på de frågorna eller inte. Eller så är det så beklagligt att det enda svaret som fanns på frågan vad man tänker göra kortsiktigt 2021, det var att man avvaktar en utredning som ska presenteras 1 november. Det innebär att mars, april, maj, juni, juli, augusti, september, oktober tänker alltså inte statsrådet göra någonting.
Utan statsrådet sitter och tänker och väntar på en utredning som ska presenteras 1 november. Kära ungdomar som ser den här debatten. Nu eller i efterhand. Så kan vi inte ha det. Vi måste ha en bostadsminister som jobbar dygnet runt för att ni ska kunna få en bostad. Vi kan inte ha en minister som sitter på händerna och en regering som inte tänker göra någonting under hela 2021. Och jag hoppas verkligen inte det är svaret. Så då frågar jag igen. Vill statsrådet svara på någon av mina 3 frågor så skulle jag uppskatta det. Tack. Tack. Och då går ordet för ett avslutande inlägg till statsrådet Märta Stenevi, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Då ska vi se på svaret 1. På fråga 1 så svarar vi som det står i svaret att vi har tillsatt en utredning. Det är bra med utredningar därför att det innebär att vi får bra lagstiftning som är genomarbetad. För att se hur vi kan till exempel titta på ett startlån för att göra det lättare att komma in i egen ägd bostad. På den andra frågan så byggs det medan vi står i interpellationsdebatt, vilket naturligtvis är oerhört viktigt, men det byggs samtidigt ett stort antal bostäder till rimliga hyror med hjälp av det investeringsstöd som regeringen har tillsatt. Och med tanke på bostadsbristen, den tredje frågan för de som vill bo i eget boende i storstäderna, så är det här investeringsstödet väldigt väl utnyttjat just i storstadsregionerna och innebär att det tillförs hittills 21 000 bostäder och ytterligare 24 000 bostäder är under uppförande. Så det är det som också pågår. Men jag vill också säga att bostaden är en rättighet. Och när bostadspolitiken blir ytterligare ett politiskt offer för ideologiska skyttegravar, ja, då är det just de unga som hamnar i kläm. För det handlar inte om antingen hyresrätter eller bostadsrätter. Det handlar om både och. Och som bostadsminister så verkar jag få lyfta fram goda förslag, oavsett politisk anknytning, som främjar sänkta trösklar till både hyres- och bostadsrätter. Och som det har framgått under den här interpellationsdebatten så arbetar regeringen med ett antal verktyg för att fler unga ska komma in på bostadsmarknaden. Fler unga ska ha förstahandskontrakt till rimliga priser och fler unga ska också ha möjlighet att äga sitt boende. Det är jag djupt besjälad av i mitt uppdrag som jämställdhets- och bostadsminister med ansvar för stadsutveckling och arbetet mot segregation och diskriminering. Tack, fru talman. Tack för det. Därmed var debatten med anledning av interpellation 519 av Lars Bäckman, Moderaterna, ungas möjlighet till en egenägd bostad.